Hej och välkomna till Tankesmedjan Arena Idé och vår nya samtalsserie. 10 samtal klockan 10. Det här är en serie korta samtal där vi kommer prata med olika experter om aktuella samhällsfrågor. Jag som pratar heter Sherman Bender och jag är programchef för arbetsmarknad på Tankesmedjan Arena Idé. Och med mig idag har jag Mats Ringborg som är journalist och utredare och som skrivit en rapport för oss på Arena Idé som heter Fler otrygga jobb och färre fackligt anslutna. Den här rapporten kom ut i slutet av förra året, men den har fått förnyad aktualitet nu med anledning av coronakrisen och de effekter som den kan få på arbetsmarknaden och ekonomin i stort. Välkommen Mats! Tack så mycket. Roligt att vara med. Ja. Som sagt, rapporten kom ut i slutet av förra året och det finns en del att prata om kopplat till liksom coronakrisen och samhällsekonomin i stort och arbetsmarknaden. Men jag tänkte att vi börjar prata lite om själva rapporten. Kan du berätta om hur det gick tillväga, vilka metoder du använde, vilka data du använde? Ja, datan kommer ju från SCB, speciell statistik som jag har tagit fram, och det är också kompletterat med ett antal intervjuer med personer med olika former av tidsbegränsade anställningar. Och man kan säga att det finns en huvudtes i den här rapporten, och det är helt enkelt att om man tittar på andelen personer i arbetskraften som har en tidsbegränsad anställning, så det har ökat lite de sista 10 åren, men ganska konstant, ja, kring 16% kan man säga. Men inom den här gruppen så har det skett en stor förändring. Och det är helt enkelt att det är betydligt fler som har väldigt otrygga former av tidsbegränsade anställningar. Och det som ofta kallas behovsanställningar och timanställningar. Och det rör sig om ganska många personer här. Alltså totalt sett så är det ungefär 760 000 personer som har någon form av tidsbegränsad anställning, och då långt över hälften har 450 000 någon utav de här mest otrygga formerna. Ja. Så det är det som vi framförallt då ville visa med den här rapporten. Kan du säga någonting om vad vi menar i det här sammanhanget i den här rapporten med otrygga jobb och mer eller mindre otrygga visstidsjobb? Ja. I en bemärkelse är ju alla tidsbegränsade anställningar förstås mer otrygga än ett fast jobb. Men här är det 3 stycken kriterier som vi använder. Och det ena är att om man vet när man ska jobba nästa gång, och har man ett vikariat och en provanställning, så har man ju för det mesta ett fast schema och man vet när man ska jobba. Men vi har andra som har det som då i dagligt tal kallas för en sms-anställning. Man sitter och väntar på ett meddelande om man ska jobba nästa gång. Så hur mycket vet man om det? Och det andra är om hela anställningen kan avbrytas. Provanställning, vikariat igen, där vet man ju att det här kommer fortsätta om man inte skulle bli uppsagd från provanställningen exempelvis. Men många har ingen aning om när de ska jobba härnäst. Och det tredje är sannolikheten för att den här anställningen ska övergå i en fast anställning. Och där är sannolikheten allra störst om man har en provanställning, och någorlunda bra om man har ett vikariat, och väldigt dåligt då om man har allmän visstid och behovs- och timanställning. Så det är de 3 kriterierna som vi har använt då när vi har tittat på, ja, och konstaterar att de mest otrygga formerna av tidsbegränsade anställningar har ökat, medan de tryggaste formerna, och i synnerhet av vikariat, har minskat. I rapporten går du liksom inte in på eventuella orsaker till det här särskilt mycket, utan det är mer en beskrivning av hur utvecklingen har sett ut. Men om du skulle säga någonting om vad några tänkbara orsaker skulle kunna vara till just det här skiftet från mindre otrygga visstidsjobb till mer otrygga. Vad kan förklara det, tror du? Ja, det finns säkert många förklaringar, men jag tror en viktig förklaring är en föreställning som många arbetsgivare har, och som man själva uttrycker, att jobben ska vara väldigt flexibla. Och det, tanken är helt enkelt att om det av någon anledning blir liksom även kortsiktigt ett minskat behov av arbetskraft, ska man väldigt snabbt kunna dra ner på arbetskraften. Och då vill man permanent ha en ganska stor grupp med då de här svaga formerna, otrygga formerna av tidsbegränsade anställningar. Det här gäller i många butiker.
Men det gäller också i äldreomsorgen där det plötsligt, det kan vara en helg där många varit hemma eller det blir ett liksom minskat behov och då ska man väldigt snabbt kunna dra ner på personalen. Och ja, de här tankarna, det är väldigt uppenbart att de föreställningarna har fått väldigt, väldigt mycket ökat genomslag. Så det tror jag är en av de viktiga förklaringarna. Men jag menar, det, även om de har fått ökat genomslag så är det ett sätt att tänka som egentligen inte behöver förändrats så mycket över tid. Det, så har man ju alltid kunnat tänka som arbetsgivare. Och inte för att man har några onda avsikter och så, utan för att det ger en mer större flexibilitet i verksamheten. Men vad tror du kan förklara att det här har ökat just under den tiden som vi har studerat i rapporten mellan 2008 och 2018 ungefär? Ja, jag tror ändå, alltså det, och det här är kopplat till New Public Management och jag tror också att det är kopplat till fler privata aktörer inom offentlig sektor och där idén också har spilt över på kommunal verksamhet. Och man ser andra liknande förändringar inom butiker, handel och att företag upprättar egna bemanningsföretag. Vi har också andra sidor av den här ökade otryggheten som vi inte tar upp i rapporten. En långsamt växande bemanningsbransch. Vi har fler personer som blir F-skattare, ibland då falska F-skattare. Där tidigare har arbetsgivaren erbjudit då en anställning och nu säger arbetsgivaren du kan fortsätta att jobba för mig men du måste vara F-skattare istället. Så man kan också uttrycka det som att den här ökningen av otrygga former av tidsbegränsade anställningar, det är liksom ett stråk av flera saker som har skett som har inneburit en ökad otrygghet i jobbet, i anställningen. Och i vissa fall är det inte ens en anställning då. Det finns ju andra saker, tänker jag, som också kan spela in. Utöver just de här sakerna som du har nämnt så finns ju institutionella faktorer som till exempel att man har införde anställningsformen allmän visstid 2007, vilket gör att arbetsgivare kan... Ja, absolut. Det är ju en väldigt... Det är också liksom en politisk förklaring. Nej, det är, verkligen. Även den fackliga anslutningsgraden kan potentiellt ha påverkat förhandlingsstyrkan på hela just anställningsförhållandena. Ja, allt det här är spekulationer, men det är liksom... Nej, men absolut. Vi har strukturella förklaringar, men det är också det har liksom öppnats en, genom det politiska beslutet så har det liksom öppnats en teknisk möjlighet. Sen är det då, och det är liksom det som är komplext i det här, att de här allra otryggaste formerna av anställningar och av tidsbegränsade anställningar, det är ofta allmän visstid, men det kan också vara avtalade former och det finns det som kallas timanställningar, behovsanställningar och så vidare. Kollektivavtal menar du? Ja, där parterna, alltså det kan ju vara en situation där antingen kan, när man pratar exempelvis om tim- och behovsanställningar, antingen så kan det vara då en tillämpning utav allmän visstid, men det kan också vara en ytterligare form av anställning. Och där, det är helt enkelt i en förhandlingssituation så kanske, ja, man får ju kompromissa där och där har då fackliga organisationer kompromissat och gått med ibland att en viss grupp ska få en sämre anställning mot andra fördelar man kan få, exempelvis lönelyft och så. Så att det är liksom en väldigt komplext här, att det både beror på liksom den här politiska formen allmän visstidsanställningar men också på ibland avtalade former av otrygga jobb. Det här, om vi går vidare lite till den fackliga anslutningen som vi har berört igen. Finns det något samband mellan utvecklingen av otrygga visstidsjobb och den fackliga anslutningsgraden? Kan du säga någonting om det? För det kollar du också på i din Ja, det, och det här är liksom i flera nivåer. Dels är den fackliga anslutningsgraden lägre bland alla med tidsbegränsade anställningar jämfört med fasta anställningar. Och sen är den lägre bland de med de mest otrygga formerna av tidsbegränsade anställningar jämfört med de tryggaste. Och det är också då vissa branscher där det här är särskilt vanligt, hotell och restaurang, butik, kommunal. Men, och det är också vanligare bland yngre och utrikesfödda. Men jag tycker också en jätteviktig sak att komma ihåg här, det är ju att det är betydligt vanligare bland arbetargrupper än bland tjänstemän. Så att vi vet att det är svårare att organisera de här grupperna och jag skulle vilja säga att det här är en av, det är säkert flera förklaringar till att
organisationsgraden har sjunkit mer i LO-grupper. Ja, det har till och med ökat i några tjänstemanna akademikergrupper. Men klyftan i organisationsgrad har vidgats där. Tjänstemanna akademiker idag en högre organisationsgrad än arbetare. Och som sagt, det är nog många förklaringar till det. Men de här mest otrygga formerna av tidsbegränsade anställningar är definitivt en av förklaringarna. Och som du säger så är de mer otrygga formerna av visstidsjobb. Visstidsjobb överhuvudtaget, men särskilt de mer otrygga. De är vanligare i vissa branscher som hotell och restaurang, handel eller andra. Och även i vissa grupper. Unga, utrikesfödda, precis. Lågutbildade. Om man då för vidare samtalet till coronakrisens eventuella effekter på arbetsmarknaden, så som man nu kan bedöma dem, så finns det ju anledning att tro att just de här grupperna som vi har nämnt, som är särskilt drabbade av otrygga visstidsanställningar och låg facklig organisationsgrad, nämligen hotell, restaurang, eventpersonal, handel, och utrikesfödda unga, de här grupperna, också ser ut att vara de som kommer drabbas hårdast av coronakrisens ekonomiska effekter. Kan du liksom säga någonting mer? Ja, nej men absolut. Nej, men vad som händer i en sån här situation, det är ju att de med otryggaste jobb åker ut först. Och det gäller hela gruppen med tidsbegränsade anställda, men i synnerhet de med de här mest otrygga formerna. Så det kommer också vara en överrepresentation av de som åker ut som finns. En del äldrejobb, jag vet, i hotell och restaurang och utrikesfödda exempelvis. De åker ut först för att det helt enkelt är lättast rent. Ja, precis. Avsluta deras och där ser man också att det är en stor kris i bemanningsbranschen idag. Och det finns inte siffror på det, men vi kan absolut anta också att många som har blivit F-skattade och gör saker på uppdrag, att de blir av med sina uppdrag. Så det är alla de här grupperna med de mest otrygga formerna. De åker ut före andra grupper. Och hotell och restaurang är ju otroligt drabbad bransch just nu, och där är det ju särskilt många i de här formerna av anställningar, och där kan vi vara väldigt övertygade om att den grupp som har fasta anställningar där, de kommer ju klara sig längst i alla fall. Krisen är så pass djup där, så att det är säkert många även utav dem som förlorar sina jobb. Men ganska omedelbart så försvinner ju de här personerna med tidsbegränsade anställningar. Just det. Och om man då försöker sig på en prognos av utvecklingen på lite längre sikt, det är förstås jättesvårt, men om man tänker generellt om ekonomiska kriser och lågkonjunkturer och svängningar nedåt på arbetsmarknaden tenderar att utveckla sig, vad skulle man kunna säga om just den här gruppen med visstidsanställningar? Till att börja med då, om man ser på, ändå börja med kort sikt, så är det ju så att alla de här kriserna leder ju till att andelen med tidsbegränsade anställningar, också de svåraste formerna av tidsbegränsade anställningar, de minskar ju. De personerna blir arbetslösa. Så om vi tittar på finanskrisen efter 1990 och den efter 2008, så liksom den omedelbara reaktionen är ju att det blir en minskad andel, som sagt då, med tidsbegränsade anställningar. Och det är ju troligt att det blir så också nu. Det finns kanske en liten sak som aningen motverkar det, att vi ser nu att man försöker rekrytera till vården där det är brist på personal. Och vi har ju stora grupper, stora branscher där det är väldigt djup kris nu, men det finns också några områden där det är en efterfrågan på personal. De som kör ut mat exempelvis, som är tidsbegränsade anställningar eller F-skattare. Där är det en ökning av ett ökat behov av arbetskraft. Men ändå, det är liksom väldigt uppenbart att det är jättemånga med tidsbegränsade anställningar som åker ut. Men sen är det då intressant. Vad händer när konjunkturerna vänder, när krisen är över? När företag vågar börja anställa igen. Ja, om vi väntar lite med det bara. Ja, jag vill bara säga att det är ju lite kontraintuitivt på något sätt att andelen med visstidsjobb skulle gå ner i början av kris, vilket vi normalt sett tycker är någonting positivt. Att färre av de som jobbar har visstidsjobb. I det här fallet är det ju följd av en negativ utveckling. Om man då vänder på det och tänker framåt, så skulle det i sådana fall kanske vara tecken på en positiv utveckling. Om man ser att fler helt plötsligt börjar få visstidsjobb. För det skulle kunna tyda på att arbetsgivarna börjar anställa igen, men att de är lite
försiktiga med att göra det och då anställer de på viss tid till att börja med. Ja, ja, ja. Kan man tänka så att en ökning av dem med visstidsjobb efter en djupkris är en positiv indikation på utvecklingen? Det får man nog kanske ändå säga. Alltså det beror på hur stor den gruppen blir. Men det är ju så att väldigt många som kommer in på arbetsmarknaden börjar med någon form av tidsbegränsad anställning eller visstidsjobb, det uttryck som du använder. Det som är problem och som ju vi pekar på i rapporten här, det är ju att idag är också väldigt många som blir kvar i tidsbegränsade anställningar. De staplas på varandra. Man jobbar i åratal och får aldrig något fast jobb. Men absolut, så är det. När det kommer en kris, då åker de ut som har tidsbegränsad anställning. Och när krisen börjar gå över, då ökar den gruppen igen. Och då är det liksom ytterligare ännu ett steg här. Vad händer sen? Blir de kvar i tidsbegränsade anställningar eller får de fasta jobb? Och där kan man ju se då, tycker jag, där kan man dra slutsatser då och titta på de här två tidigare kriserna som från 1990 och 2008. Och där var det lite olika mönster faktiskt. Att efter krisen 1990, det som hände där och som var väldigt uppseendeväckande. När krisen kom så minskade andelen med tidsbegränsade anställningar. Och sen när krisen var över så började de öka. Men de fortsatte att öka och väldigt stora grupper blev kvar i tidsbegränsade anställningar och fick inte fasta jobb. Det ökade med ungefär 5 procentenheter. Det blev liksom ett systemskifte från att det länge hade legat på ungefär 10% utav alla med jobb som hade tidsbegränsade anställningar, så ökade till 15% och till och med 16% något år. Men efter krisen 2008 så gick det tillbaka till ungefär samma nivå som tidigare. Och nu är då frågan, vad kommer hända efter den här krisen? När personer kommer börja gå tillbaka till jobb, förhoppningsvis så småningom. Kommer vi då få en ökad andel med personer med tidsbegränsade anställningar som efter krisen 1990? Eller blir det som efter krisen 2008 att det kommer liksom bli kvar på samma nivå? Det är en väldigt viktig fråga att bevaka. Mm. Och här ligger också förstås andra frågor. Kommer vi upp till samma nivå när det gäller sysselsättning, eller blir det en permanent högre arbetslöshet? Blir det skiften mellan olika branscher och så vidare? Så att det är fler saker som är viktiga att bevaka här. Men man ska ha, det är liksom varningslampor som blinkar här, tycker jag ändå, efter krisen 1990. Att en sån här situation kan leda till liksom ett större systemskifte och att organiseringen av arbete liksom stöps om. Mm. Och där gäller det verkligen att försvara då att det kan vara okej med ett mått av provanställningar och vikariat, men om det så småningom leder fram till fasta anställningar. Men däremot är det ju inte bra om det här kommer leda till en permanent ökning av personer med tidsbegränsade anställningar. Vi får nog avrunda det, för vi har tänkt hålla de här samtalen väldigt korta, som sagt. Det finns jättemycket mer att prata om, naturligtvis. Både andra frågor kopplat till det här, men också kanske att återkomma till en del saker när vi ser framöver hur utvecklingen ter sig. En del av det vi pratar om idag som sambandet med facklig anslutningsgrad till exempel kommer vi att prata om i kommande samtal. Så för er som har följt oss på Facebook Live så vill jag tacka för det. Ni kan också se det här samtalet i efterhand på vår hemsida arenaid.se eller på vår Facebook-sida. Sprid det gärna till andra som kan vara intresserade. Och om ni följer oss på Facebook eller anmäler er till vårt nyhetsbrev så kommer ni få uppdateringar om när kommande samtal äger rum. Det är alltså alltid 10:00 och samtalen blir runt 15-20 minuter långa. Så tack Mats. Tack, jätteroligt att vara med. Tack. Återseende. Right.